Vi ska titta på medeltemperaturen. då. SMHI meddelade att dygnsmedeltemperaturen ökat med genomsnitt 5 grader Celsius från januari till och med juli. Skissa en graf som beskriver hur temperaturen kan ha varierat under perioden. Och här då så har vi januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti. Och här kan vi sätta temperaturen. Så då kan vi sätta 10 grader Celsius där. 20 grader Celsius, minus 10, minus 20 sådär, minus 30. Så! Och sen beror det ju var någonstans vi befinner oss i Sverige hur temperaturen har varierat. Så om vi börjar med eh, januari så kanske temperaturen befinner sig då vid minus 10. Sen säger de att dygnsmedeltemperaturen har ökat med i genomsnitt 5 grader Celsius per månad från januari till juli. Det betyder ju inte att de ökar med 5 grader varje månad så här eh, konstant. Utan det kan ju vara några månader temperaturen är ungefär lika. För att sen någon annan månad ta ett jätteskutt och så vidare. Men vi måste veta hur stor den här förändringen är totalt. Och från januari så när vi går till februari har det gått en månad. Mars, april, maj och juni. Sådär. Och så sen ska vi iväg till juli. Så det blir sex månader. Och varje månad ökar temperaturen med genomsnitt fem grader. Sex gånger fem det är 30 grader Celsius. Så temperaturen ökar totalt sett med 30 grader Celsius under hela den här perioden. Så om jag har då minus 10 här i januari så tar jag och markerar för juli en temperatur som då hamnar på 20 grader. Så därifrån till dit totalt sett så har temperaturen ökat med 30. Och det betyder 5 grader per månad. Sen så är jag helt fri att sätta de här prickarna var jag vill. Jag kan till och med sätta dem ovanför 20 grader Celsius eller under den här. För att se då eh, den här ökningen. Så vi skulle kunna sätta en punkt här nere eller en punkt här nere för februari. För i februari brukar det ju vara ganska, ganska varmt. Eller förlåt, ganska kallt. I alla fall i norra Sverige. Så Ja, jag sätter den, vi kan, för att inte komplicera det, vi sätter det här. Det blir minus 15 grader då. Och så sen i mars då börjar solen lysa lite mer. Då blev, gick den så här och i april så blev temperaturen helt plötsligt medeltemperaturen blev vi noll sådär. Och så sen har vi maj. Då går den upp så här, kanske den hamnar där någonstans. Och i juni så går den upp och hamnar där och sen jul är juli så. Så då ska vi ta och rita en graf till det här. Och eftersom att vi inte har någonting mellan här så ritar jag Med linjalen så här så att jag får räta linjer. Mellan de här punkterna. Sådär det där är då ett exempel hur det skulle kunna Se ut! Man skulle kunna ha ritat på något annat sätt också. Men det viktigaste är att startpunkten ligger 30 grader under slutpunkten. För att kunna räkna ut ökningen därifrån till dit och få den till 30 grader.